riktigt hinom hålet, kan man göra annat än småle. När hon kom fram och sa sitt namn: jag vill inte verka kräsen, inte ställa till något väsen, lika bra krypa in i hennes famn. För problemen får man ta när man känner man är klar. Vill du veta vem hon var? En gammal flamma som en gång fanns poppar upp från ingenstans, som kräver att man ställer upp igen. Jag kunde faktiskt inte ana att hon var en riktig flana. Det är inte något jag hade på känn. Och när hon ringer på mitt bord, tiden den går fort. Man tror att detta i början på något stort. Så vill man ha det som en gång var. Kanske har man tur denna sista gång. Kanske vill man ha något mer. Man är blind och inget ser. Jag är öppen för all del, men ändå lite grå. Upplev den dag som är just nu.